Nu är det dags för mannen som kallas för Sveriges nya David Letterman. Fast jag tycker mer att han ser ut som Zlatans klorblekte kusin. Ja, Stockholm Live stampar fötterna för Malmös Jay Leno. Robin Paulsson! Robin Paulsson! Ja, men som komiker så får man alltid en fråga, och det är den här: var får du allt ifrån? Var får du allt ifrån? Jag tänkte, det är bara två yrkesgrupper som får den frågan. Komiker och knarklangare. Eller hur? Men jag bor i Malmö, så att jag flög hit idag faktiskt. Jag tycker om att flyga faktiskt. Det går snabbt, det är bekvämt, men det är lite dyrt, eller hur? Fortfarande lite dyrt. Alltså, jag väntar fortfarande på flygets motsvarighet till svarttaxin. För ni vet, det kommer ju komma, det är bara en tidsfråga. Du vet, det kommer stå en kille där på flygplatsen. Ja, men du vet när folk går förbi, då står han där bara. Flygplan. Men ni vet. Och man vet. Man får med sig något gammalt pensionärspar och sådär långt ute på flygfältet, alltså borta vid staketet. Där har han ett stridsplan från andra världskriget. Vet, med påtejpade vingar, bara hoppa in. Hoppa in. Var ska ni? Ja, vi ska till Gran Canaria. Gran Canaria, ligger det ditåt? Jag måste ringa en kompis. Du vet, det finns ju ett speedway-lag som heter Kaparna. Tror ni att de flyger till sina tävlingar? Ah, hej, det är vi som är Kaparna. Vi tänkte checka in lite bagage. Vet, flygvärdinnan går fram där. Ursäkta mig, de här platserna är reserverade för Kaparna. Det bästa är om de är lite sena och piloten måste säga såhär, bling plong. Anledningen till att vi står stilla på marken är för att vi väntar på Kaparna. Ladies and gentlemen, we are waiting for the hijackers. I repeat, the hijackers. Inte tufft sådär. Ja. Jag har en kompis som alltid ska peka ut homosexuella. Har ni såna? Du vet, vi satt på ett café och så sa han så här: psst, servitören som jobbar på det här stället är bög. Och jag bara liksom, varför viskar du? Och han bara liksom, för att han sitter under bordet. Skicka över honom till mig när han är klar. Alltså min favoritnyhet från förra året, det var, jag vet inte om ni läste detta, det var en gubbe som med hjälp av en dold kamera fotograferade upp under kvinnors kjolar när de inte hade trosor på sig. Men problemet är att eftersom polisen inte kan identifiera kvinnorna på bilderna så har de inga målsäganden, och därför kan de inte åtala den här mannen. Och jag tänkte, det är ju ett efterlyst avsnitt man inte vill se. Eller hur? När Hassan kommer in och säger, god kväll. Vi ska nu försöka få kontakt med de här kvinnorna genom att visa upp de bilder som hittades hemma hos en gripande. Känner du igen någon av de här fittorna? För fitta 1, ring 085-6301. Fitta 2, 085-6302. Eller fitta 3, 085-6303. Nu har vi med oss någon på tråden här, hör jag. Hallå? Ja, hallå! Det här är Gunilla från Trelleborg. Jag är stensäker på, bombsäker på att fitta 2 är min. Jaha. Du kände igen den direkt? Nej, det var min granne Bosse som kände igen den. Han kom in och skrev, Gunilla, du är på tiden! Tack så mycket för mig, jag drar mig på oss.